Hej! Nu har du kommit till det sista kapitlet som handlar om procent. Och i det här kapitlet så ska du öva dig att använda allting som vi har lärt oss om procent på uppgifter som du troligtvis kommer att stöta på i framtiden. I det här finns det många svåra ord i det här kapitlet. Här finns till exempel ord som ränta och räntesats. De två betyder egentligen samma sak. Det vill säga när du tar ett lån så måste du betala en viss ränta på det där lånet. Eller om du lägger in pengar på ett konto så får du en viss ränta. Det vill säga då får du pengar. Ränta ges oftast per år. Det gäller att kolla vad det står alltid i den fina stilen på pappren när man skriver under att är det enligt år. Men oftast är det enligt det. Sen orden avbetalning, amortera och amortering, de hör egentligen ihop. Det betyder att betala bort på ett lån. Oftast gör man det per månad, så man betalar en del bort på lånet och alltid en viss ränta då på lånet. Vad ordet procentenhet betyder får du ta och kolla upp i boken från kapitel 1.13. Nu har vi två stycken exempel. Det ena exemplet är att ta ett lån och det andra är att lägga in pengar på ett konto. Så första exemplet är några lånar 5500 euro från aktie och det är med en årlig ränta på 8%. Hur mycket ska hon då betala tillbaks till banken efter ett år? Hon ska ju betala tillbaks 5500, men sen ska hon betala tillbaks också 8% på det här lånet. Alltså att hålla det, få de här pengarna, behålla dem i ett år, kostar 8% av den här summan. Så det är alltså det första att räkna ut. Hur mycket är 8% av 5500 euro? Kommer ni ihåg att räkna ut delen när du vet procenten och hela, så kolla upp med triangeln och tidigare filmer. Börja med att skriva att 8% är lika med 0,08. Och så räknar vi ut att hur mycket är 0,08 av 5500 euro. Och slår du in det där på räknemaskinen så får du 440 euro. Så det är alltså räntan hon ska betala tillbaks. Så mycket kostar det alltså att låna de där pengarna. Så tillbaka ska hon betala då 5500 och 440 euro. 5500 plus 440. Som blir 5940 euro. Det är vad hon ska betala tillbaka efter ett år. Det följande exemplet är Arthur. Han lägger in 24 000 euro på ett tvåårigt tidsbundet konto. Tidsbundna konton betyder alltså att man inte får lyfta de där pengarna därifrån. Och då brukar banken ge lite bättre ränta om man försäkrar sig om att man inte rör de där pengarna på en viss tid. Så han lägger in det på ett tvåårigt tidsbundet konto. Så i två år har han där, men årliga räntan är 5%. Jag räknar det här med den andra metoden, det vill säga att jag tänker ut hur mycket kommer det att finnas där efter ett år. Jo, han har ju den där 100% där, men sen kommer det ju till den där 8%. Alltså totalt efter ett år finns det 108%. Oj, nu skriver jag, det var 5%. Det ska vara 5 där. 105%. Det vill säga 1,05. Så efter ett år finns det 105% av den där 24 000. euron som man hade där. Du kan om du vill räkna ut att vad är 5% av 24 000, precis likadant som i förra uppgiften, och sen lägga det till 24 000. Att göra det i två olika steg istället för att göra i ett och samma steg som jag gör här. Så räknar du ut vad är 1,05 gånger 24 000. Det blir 25 200. Det vill säga efter ett år finns det 25 200 euro på konto. Så det andra året så får han 5% på den här summan. Det vill säga på en högre summa. Den ökar ju varje år den där summan som man har där inne på konto. Så efter det andra året så får han 5%. Det vill säga då finns det den där, det som fanns där tidigare plus den där 5%. Det vill säga 5% på 25 200 euro. Och räknar vi ut vad det blir så blir det 26 460 euro. Så mycket pengar har han där efter två år. Lycka till med att räkna räntor och annat
som är tillämpningar med procent.